Man ska styla headen så att den blir responsiv. Den översta delen på webbsidan. Så att jag tar nytta av den här responsiva menyn när sidan blir allt för mindre och mindre. Då. Men för att lyckas med det så måste jag ha full koll på hur headen ser ut. Och i dagsläget så ser den bara ut så här. Jag vill att den ska spänna över hela den här sidan nu. Och jag vet, jag kan ju kika på vad den har för region. Och hur den ser ut i grunden. Så jag vet att den är region-headen som är delad i tre delar i dagsläget då. Header-kolumn 1, där logotypen och bilden ligger. Header-kolumn 2, där navbaren ligger. Och header-kolumn 3, som inte syns, för den är mestadels en placeholder för hamburgermenyn. Så jag ska dela den i tre delar och låta den spanna över hela sidan. Nu skulle jag kunna leka runt här i DevTools. Men jag väljer att gå rätt in i, ja, jag kanske måste ha DevTools för jag vet inte riktigt vad jag har för regioner. Så vi kan kika lite i den. Kan se när den kommer upp där. Så vi börjar med. Nu vet jag ju om att jag har stylat mina innervrapp som en max vid 800. Så först behöver jag overrida det på. Jag behöver overrida det på min layout. Jag tar layout komma 02 kanske ska jag göra det. Ska bara stänga ner och se var jag är någonstans. Layout komma 02. Ska jag ta det? Ja, där hade jag ju fotolayouten. Då kan jag ju ta. Jag bara tar en kopia av det där och så. Och så gör jag min header layout. Header layout. Layout. Så. Så då tar vi out of wrap footer. Ska ju vara out of wrap header. Det är inner wrap header som nu har en sån där maxbredd. Inner wrap header. Så då vill jag ha att den här ska ha en. Ja, vi kanske kan göra max width 100%. Så skriver vi bara över den regeln. Behöver vi inte sätta någon bredd. Ska vi. Vet ni vad jag tror? Vi tar små babys. Steg. Och så kör vi om och så har vi, titta, nu har vi den här över hela sidan. Jättebra. Då ska vi ta och dela in de här tre olika regionerna då, som heter någonting i stil med, vad heter de? Region, header, kolumn 1. Så. Då har jag väl ungefär 100% att leka med och om jag tar lite slarvigt här att region header 1 och den sista där. Om jag säger att trean och ettan, om de får en väldigt liten del, så jag säger att de får 20 width 20%. Mm. Då det kan jag sätta, va? Då betyder det att jag har 20 minus 20 och så har jag 60 kvar till mittenbredden. Och sen lägger jag de här allihopa så att de float left. Och så floatar de left. Så nu ska jag få de här tre kolumnerna jämte varandra med någon halvrimlig storlek som passar deras innehåll. Så där. Då laddar vi om. Jajamensan, det ser ju ut som att det här funkar. Nu det är nästan så att jag skulle vilja ha någon liten. Bara för att jag. Inner wrap header. Kanske skulle jag kunna sätta en. En bakgrundsfärg på out of wrap header. Bara för skojs skull. Gör vi. Background color. Och så sätter vi en. Någonting som är väldigt ljust. Grönt. Vi kör på grönt idag.
någonting som är väldigt ljust grönt. Så där går vi in, kompilerar om den, laddar om sidan. Varför får jag ingen grön färg på min... vad gjorde jag för fel då? Vi prövar Inspect Element. Ja, den har vi redan här nere. In Outer Wrap Header. Outer Wrap Header. Jag tror inte att den wrappar runt de här delarna faktiskt. Overflow Auto. Nej, det gjorde inte det. Dessutom blev den ju jättemörk. Vi får nog ha en stil som är... vad ska vi ha? 9F9. Ja, men den funkar ju. Så jag behöver en clear fix på den där, helt enkelt. Då fixar vi till det där. Så, vad sa vi? 9F9 satte vi den på. Men för att overflow, out of wrap header ska verkligen wrappa de här, dess innehåll, ett sånt sån standardgrej, när saker flyter i den så vet den inte hur stor den ska vara, så den wrappar inte runt. Så behöver vi en clear fix. Och i det här sammanhanget så kan vi dubbelkolla vad vi har en clear fix. Har vi en clear fix? Där har vi en clear fix. Har jag lagt in den någonstans? Det har jag nog inte. Då ska vi se hur jag gör det där. Jag vill ha den här clear fixen. Jag kunde ju göra en overflow auto. Ja, men vet du vad? Jag gör en overflow auto nu, så krånglar jag inte med det. Jag gör en overflow auto. Overflow auto. Så kan jag göra en clear fix i en annan video. Sådär. Då kör vi igen. Vi bygger om det hela. Laddar om sidan. Den borde väl se ungefär likadan ut. Sådär, ja. Titta nu då. Så. Trevsamt. Och är jag lite osäker på vem som... de här, hur stora delarna de är, så kan jag ju alltid föra musen över varje region och så ser jag precis. Så då kan jag, skulle jag kunna ta och göra aligna dem i mitten kanske. Read in här, text, align, center. Det gick ju strålande. Kör vi på det också då. Nu känns det som text in och wrap. Där var den. Text align center. Så. Nu har vi börjat ställa upp vår header. Jag tror att vi är nöjda med det. Och redo för att göra den här lite responsiv. Så snart tillbaka för responsivitet.